God morgon. Idag kör vi gröt med vaniljkasin. Kasin. Nåväl. Ja, för att den andra är slut och jag har inte beställt några nya. Vilket jag har tänkt på i typ en månads tid. Att jag borde göra. Men det här funkar också. Det blir typ lite risifruttig känsla faktiskt. Så det är gott, men den är bra att ha hemma som reserv med, så man inte tar slut på alla ens sån här. Och den är jävligt trevlig att göra proteinfluff på. Det var väldigt länge sedan jag åt det nu. Men jag ska starta dagen med lite Desperate Housewives och typ börja redigera. Så ses vi sen när det är dags för träning och så första dagen på jobbet idag. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless. Thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless. Betrayed and embarrassed. I hate being open. I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion. Rub it on like lotion. I can feel it soaking. Reopen. The scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Jag har ägnat cirkus 30-40 minuter till att köra igenom min sjukgymnastik. Och nu sitter jag i det här diskorummet igen. Jag vet inte varför de har satt igång de här lamporna, men jag är besviken. Och ska dra på dem här för att köra lite posering. Så det blir posering och sen ett benpass efter det. Det blir långt här idag. Och sen ska jag åka och köpa havregryn för att de är nästan slut hemma. Frågan är, fan, jag börjar fundera på om jag har en påse havregryn hemma. I så fall hade det varit fett nice att slippa åka och köpa det. Det är ju lika bra att köpa havregryn för att det håller ju för evigt typ. Och det går åt lite hemma hos mig om man säger så. Men nu kör vi lite posing. Så att fötterna får lida lite.
supposed to be loved unconditionally. And I thought that was the kind of love that I had for you. Ah, vad jag har gjort på handen. Nej, alltså jag bara vetsade stolen lite här nu och råkade stöta till burken och fick det på hela handen. Och det gick liksom inte bort nu när jag tvättade händerna. Top notch. Men klockan är 11:50. Så om typ en timme nästan så ska jag åka och jobba. Men just nu tänker jag att jag bara ska försöka få lite ordning på mitt nytvättade hår. Och sen typ sätta mig och spela lite Sims. Jag har nämligen redigerat hela gårdagens video, så den ligger på sparläge här. Och ska väl laddas upp så fort den blir färdig. Och så ska jag fixa lite thumbnail till videon innan det, så att den kan komma upp imorgon. Så det blir la bra. Ja, vad gör ni denna tisdag? Har ni något kul för er, eller är det bara jobb och träning och ja. Då är klockan är 14:45. Det börjar bli dags att bege sig bort mot jobbet, och så får vi bara hålla tummarna för mig. Ge mig lite kärlek i kommentarerna. Och håll tummarna för att min rygg inte fullständigt krakulerar under det här första arbetspasset. Jag är ju ledig imorgon, så att det är skönt. Jag börjar rätt lugnt, för jag jobbar tisdag och torsdag. Egentligen skulle jag jobbat igår då, men då var jag sjukskriven. Så det är tisdag, ledig onsdag, jobbar torsdag och sen är jag ledig fredag, lördag, söndag den här veckan. Så att det kommer bli riktigt skönt. Så att ja, jag tycker att vi drar bortåt och hoppas på det bästa. Nej, men alltså, har ni sett en så färglös matlåda? Herregud. So far so good. Det går helt okej på jobbet. Alltså, jag känner ryggen, men jag har inte så ont som jag haft tidigare. Det går väl bra. Jag har lite mat i magen nu. Klockan är 5:55. Så blir det jobb till 21. Nej, men jag har väl haft trevligare cykelturer. Det får jag ändå säga. Fy. Lite kvällssnacks här då framför Desperate Housewives. Det är liksom inte bättre så än tisdagkväll. Ryggen känns ok, men jag känner ju av den mer än innan jag gick till jobbet, såklart. Men det känns okej. Det gör inte så ont som jag hade innan jag sjukskrev mig. Så det är väl gött. Men ja, lite vila nu. Välbehövligt. Bara ligga här i soffan resten av kvällen. Klockan är ju 9:30, så att det är... Ja, kvällen är redan här. Yes. Så jag har överlevt första arbetsdagen. Jag har ont i ryggen nu, det har jag. Inte maximal smärta så som jag haft tidigare. Men jag känner av det mer nu när jag har jobbat mot... De dagarna jag har varit ledig. Det kan jag ju lugnt säga. Klockan är 11:30, så jag tänker att jag ska gå och lägga mig. Och nana. Men vi ska självklart avsluta med en dagens fråga. Och dagens fråga är. Hur har det gått med studierna för utbildningarna? Och vad har du för planer framöver gällande det? Alltså, den här jävla utbildningen. Jag vet ju att jag inte kommer komma in, för att det är väldigt höga antagningspoäng. Och jag har liksom bestämt mig typ vad jag vill gå.
Men det är inte så lätt. Så jag skulle ju göra högskoleprovet, men alltså jag fick verkligen kalla fötter nu när man skulle anmäla sig till det. Och jag bara, jag kommer inte fixa det. Och jag har inte pluggat engelskan och svenskan, vilket är de jag har väldigt, väldigt svårt för. Så jag har lite grann lagt det på paus. Jag vet. Så att planen är väl att jag måste ta tag i någon dag att få tag i studie- och yrkesvägledare här på campus och se vad jag har för möjligheter liksom. Kan jag läsa upp lite betyg från gymnasiet eller kan jag ja, eller måste jag liksom börja plugga inför högskoleprovet eller vad, kan jag läsa fristående kurser och sen få en master trots allt liksom, göra någonting, ja. Men ja, planen just nu ligger på is. Jag vill ju självklart börja plugga, men jag har lite kalla fötter. Så att just nu händer det inte så mycket i plugggrejs i mojset, utan just nu har jag typ fokus på att försöka överleva livet liksom, med alla skador och all smärta och allt vad det är. Och ska liksom rehabba och göra det bästa av situationen, men ja, förhoppningsvis börja plugga framöver, och det är ju någonting inom kriminologi som jag vill läsa. Sen träffade jag ju fina Mia som sålde de här tygerna och det till mig. Och hon var, jag kommer inte ihåg vad det kallades, men hon jobbade med något som typ utredde och liksom tog hand om alla bevis och sånt där och gjorde alla sökningar på det. Ja, jag vet inte hur jag ska förklara det. Och det lät också sjukt intressant. Så jag ska kika lite på alternativa utbildningar, men det är liksom inom krim jag vill ägna mig åt. Men inte polis, för det fixar inte min kropp. Det vet jag att det kommer göra så här. Jag kommer ju aldrig bli antagen till det. Bara, hur mår din kropp? Jag har 10 diskbråck och ett trasigt knä och ett opererat knä. Liksom. Nej, tack. Tack, men nej tack. Så att vi får se lite vad som händer framöver. Men I need help. Jag behöver, jag är sån, jag typ när läkare vill träffa mig, bara så här, ja men jag kan, vi kan ha ett telefonsamtal. Jag bara, nej alltså jag vill ha ett fysiskt möte egentligen. Så jag hade velat åka och träffa en studie- och yrkesvägledare och bara så här prata, bolla idéer och kolla liksom så. Det är planen framöver. Så får vi se hur det går med det. Men nu ska jag sova och sluta babbla. Så ni får det så jättebra, så ses vi igen imorgon. Puss och kram, ta hand om er och ta hand om varandra.